Med framtiden i fokus så kunde vi se att vi skulle inte klara att vara konkurrenskraftiga om vi bara kunde erbjuda våra konkurrenter manuellt svetsade produkter. Det var egentligen grunden till att vi gick för en automationsutrustning. Om vi ville behålla befintliga jobb samtidigt som vi skulle få nya affärer i hamn så var det en nödvändig investering. Och en del saker utav produkterna som vi svetsar i roboten idag, det hade vi inte klarat att svetsa manuellt, rent tekniskt. Vi valde ABBs robotlösning, inte bara för att den var smidig, utan för att de har en väl inarbetad serviceorganisation, vilket vägde väldigt tungt för oss. Vi ville behöva få hjälp snabbt om något händer. Valet av integratör, det föll på Goodtech i Karlstad. Vi tog hjälp av dem att sy ihop en fungerande robotcell med ABBs robot, deras lägesställare och en svetsströmkälla från Fronius. Det har varit ett tekniksprång att gå ifrån en rent manuell produktion till en automatiserad process såklart, men med hjälp av ABB Goodtech så har det gått riktigt bra. Det första vi gör när vi ska sätta ihop en cykelram, till exempel Monark. Operatören plockar i alla ingående detaljerna i fixturen. Sen trycker han på knappen, roboten vänder runt lägesställaren och sen svetsar han cyklarna. När svetsjobbet är färdigt inne i robotcellen trycker han på knappen igen, vänds runt för att plundra, plocka ur ramen som är färdigsvetsad. Valet av utrustning bestämdes utifrån de produkterna vi skulle köra, för när vi svetsar runda rör, det kräver mycket för att komma till och komma åt och få till bra svetslägen, ganska utmanande. Så utifrån det så valde vi ABBs lägesställare B250. Den är en 5-axlig lägesställare som du kommer runt jobben på ett bra sätt så att du kan svetsa 360 grader runt ett rör utan att du avbryter svetsen. Det var avgörande varför vi bestämde oss för den lägesställaren. Roboten är en IRB 1600 ABB-robot som jobbar bra för oss. Stora fördelen med att ha den här roboten idag är att vi får behålla befintliga jobb samtidigt som vi kan ro nya affärer i hamn. För hade vi inte haft det här hade vi inte klarat en del av jobben som vi gör idag i roboten. En annan del i det här är också att flexibilitet är ju en bra grej som kommer in i det här med automation. Alla operatörer jobbar lika bra, det går snabbare, jämnare, vi höjer kvaliteten i ett större flöde. Huvudanledningen i botten var ju att vi skulle få ett högre flöde på svetsade produkter till en hög jämn kvalitet, vilket vi har lyckats med den här investeringen. Arbetsmiljön har ju förbättrats i och med det här. Man kan köra de tunga, tråkiga jobben om man så vill i svetsroboten och manuella svetsningen får ägnas åt sånt som är lättare att hantera i kortare serier. Utmaningar i branschen är väl att försöka att möta konkurrens från utlandet, och i och med att automatisera så tror jag att vi har en större chans att kunna konkurrera mot vilket land nu än kommer ifrån. För ofta så står det en svetsrobot där lika gärna som här, och då kan vi lika helst stå här då och vi får göra det på hemmaplan. Ja, framtiden det öppnar ju möjligheter för oss såklart. Vi har den här robotstationen så vi kan svetsa som sagt både svart, rostfritt och aluminium. Vi kan ju ta på oss en bredare kundmassa alltså, som har olika produkter som skulle kunna passa in i den här roboten i alla fall. Om vi når taket på den roboten vi har så varför inte, så länge vi har nog jobb så vi kan fylla så ställer jag gärna hit 5 robotar till. Alltså så är det ju, men vi är inte där idag, men vi är på väg dit hoppas jag. Det är målet i alla fall, att vi ska växa och bli större och starkare och bättre. Med den här utrustningen så har vi förhoppningen om att vi ska kunna öka våra marknadsandelar, komma in på nya segment, bredda våra marknader helt enkelt. Få fler ben att stå på, och vi tror att det här kan vara en god hjälp.